guldfälten i Kalifornien. Men det var ett hårt och slitsamt liv som väntade Arvid och Robert. Det lilla guld de kom över växlade de in mot sedlar som visade sig vara falska, värdelösa. Och under resans gång dog Arvid och efter 4 år återvände Robert till Kristina och Karl-Oskar som en bruten man. Han kom med mig när jag drog bort den våren. Som en hund följde han mig tätt i spåren. Jag var glad åt hans sällskap när jag sökte guldets land. Men Kristina, guldet blev till sand. Vi slet ont, ja, allt gott fick vi försaka. Ofta grät han och bad, ta mig tillbaka. Men jag vägrade alltid, fast jag tvekade ibland. Och Kristina, guldet blev till sand. Han som var min kamrat, han trodde mig god. Fast jag redan då såg att längs denna väg fanns knappast det jag ville nå. Över prärien kom vi till en öken. Vi gick vilse och började se spöken. Man hör vatten som pålar när ens huvud står i brand. Och Kristina, guldet blev till sand. Klockan ur hans hand. Och Kristina,